Hej Viktor Westerling, du är årets kock 2009, grattis. Varför blev du kock? Alltså matlagning har alltid funnits när jag växte upp så att, men just professionellt blev det mer en bana jag halkade in på, så att det var väl inte planerat från början då. Så att, hur halkade du in på den? Jag hade några kompisar som började, sen hängde man på, sen upptäckte man efterhand att det var väldigt roligt och att jag passade för hela grejen, så att, det var så det började. Vilket är ditt bästa matminne? Dåligt med matminnen sådär restaurangmässigt, men det måste ju vara något från när man växte upp i farmors kök och hela den biten måste jag säga. Vad var favoriträtten hos farmor? Köttfärslimpa får jag säga då. Vilken är favoriträtten idag? Väldigt svårt att välja en favoriträtt. Det beror lite på när det är och hur det är, men ja, sommaren blir lättare mat och vintern blir tyngre mat, så att det är ju omöjligt att säga. Vad är det absolut värsta du har ätit? Ja, alltså dåligt tillagad mat eller mat som är dåligt tillagad med dålig omsorg. Det blir ju inte bra liksom, oavsett vad det än är. Men jag kan inte peka ut något speciellt sådär. Vad betyder det för dig att bli utsedd till årets kock? Ja, det vänder ju lite upp och ner på hela världen ända sedan dess egentligen. Men så att det har ju betytt allt. Vad har hänt sen dess då? När man får komma ut och göra mycket uppdrag och mycket press och mycket media och göra fotograferingar. Och så att man får göra väldigt, väldigt mycket saker varje vecka egentligen, som man aldrig gjort förut. Kul, lycka till. Vi ses på det goda käket.